Är du ledig? Jajamensan. Kan jag åka med? Absolut. Till Sunnersta? Till Sunnersta. Till Sunnersta. Ja, visst. Det går bra. Jag gillar att träna och att göra nya saker. Så jag frågade min, inte lika träningssugna, men desto roligare kompis, Johan, om han ville åka med på en träningsresa till Uppsala med mig. Och idag är det försten till Sunnersta som gäller. Vi befinner oss nu i Sveriges främsta cykelstad. Faktiskt utsedda till Sveriges främsta cykelstad 4 år i rad, tror jag. Finns inte fler cyklar per capita i någon annan stad i Sverige. Okej. Så jag tänkte att en av oss skulle kunna cykla dit. Jaha. Och så är vi ju vid den härliga Fyrisån som löper genom hela Uppsala. Det rinner kanske rent utav. Ja, kanske rent av det. Så jag tänkte en av oss kunde ta en kajak. Det är därför de ligger här, de här grejerna. Du får hemskt gärna välja vilken av dem du vill så länge det blir en kajak, tänkte jag. Okej. Vad säger du om det? Ja, det är en large. Tyvärr så kan inte jag, då kan inte jag ta kajaken. Du tar kajaken, jag tar cykeln. Okej. Okay. Okej, Mikael. Då kör vi. Då säger jag så här. Klara, färdiga, gå! Hur ska du få din match? Haha, det kan du fet glömma! Glöm inte att njuta av sightseeingen, va? Han har ingen chans här. Professor, nu är han långt efter. Oj, oj, oj. Han har inte en chans. Woo! Här kommer jag. Hej, vad det går. Åh, vilken njutning det här var. Sol, vind och vatten. Mitt inne i stan. Cykling, gå fotboll, träning, lite pauserna. Nu är jag slut. Han har kört med mig hela tiden. Jag ska kasta sten på hans kajak sen. Lite sömnig faktiskt. Mikael, jag undrar hur han har det. Han kämpar på där ute. Här kan man ta det lugnt. Nu kör vi! Hej! Hej! Vad håller ni på med? Hör du, vi är här en gång i veckan och spelar bol. Jaha, ja. Okej. Okay. Men vad är det för cykel du har? Ja, det är alltså en rullstolen är rullat upp på den här cykeln. Ja, ja. Väldigt praktiskt. Men det är sådana där de har i Christiania i Danmark. Ja, just det. Eller det hur? Tror jag. Vad mysigt det verkar. Jag undrar om jag skulle kunna få åka en tur i en sån där. Det kan du visst få, skulle jag tro. Tror du det? Det är bara du får någon som trampar åt dig. Ja, är det någon som är ledig? Någon... Är du ledig? Jajamensan. Kan jag åka med? Absolut. Till Sunnersta? Till Sunnersta. Till Sunnersta. Ja, visst. Det går bra. Åh, topp. Oj, på säkerhetsfältet. Det är vackert här i Uppsala. Väldigt fint. Med Fyrisån som rinner igenom. Där Mikael stretar på i sin kajak. Oj, oj, oj. Stackars Mikael. Han kämpar på där ute. Han är långt efter. Långt efter. Ja, det är skönt att åka så här. Alldeles själv. Jag är så glad att Johan valde cykeln. Där är discogolf. Nu är vi framme. Nu ska vi bara vänta på Mikael. Där! What? Vad hände här?
Vadå? Jag har nog vakt minne om att du satt på en cykel senast vi sågs för någon timme sedan. Cykel som cykel, Mikael. Va? Det här är också en cykel. Nej, men jag tyckte att det här var bekvämt och trevligt att få prova. Det var onekligen ståndsmässigt, det må jag säga. Jag ska erkänna, inte villigt, men jag ska erkänna att jag är imponerad av dig. Att du fixade det här och att det gick så snabbt. Jag ska erkänna att det är jag också. Ja, det var det kul? Var det härligt? Det var fantastiskt kul. Jag är väldigt glad att du övertygade mig att ta kajaken. Men jag visste det, vet du. Jag visste det. Nu ska jag bjuda dig på en glass. Yes! Kom igen. Yes! Mot Sunnerstadstugan då. Jag tycker det luktar glass där borta. Där. Alltså tack för att du tog med mig. Det var en väldigt bra dag. Vad har varit bäst tycker du? Vad tar du med dig? Det är faktiskt svårt att välja. Men jag tycker nog gåfotbollen är svår att slå. Gåfotbollen var fantastiskt kul. Vad började vi med? Vad gjorde vi först av allt? Bondgården. Det var också härligt. Ja, men den var ju kul. Sen ska jag säga att det är inte så jävla lätt att sitta på en soffa och bli cyklad. Det verkar lätt, men rent mentalt är det ganska tufft. Alltså. Tänk på en sak. Att om du fuskar med träningen, ja, då är det bara du som förlorar.